Stråla milt, du nattens stjärna. Så hörde vi alldeles nyss kören sjunga här. Som barn funderade jag mycket på den här stjärnan som hörde till julen. Den hängde i mitt fönster och dess sken spreds bort i husen på andra sidan gatan. Den var fin där den lös bakom min neddragna rullgardin. Men vad var det egentligen den hade att säga? Jag hade lärt mig att stjärnan i mitt fönster var en modern variant av den stora stjärna som hängde lågt över stallet där Jesus föddes. Hedarna runt omkring verkade ha sett den, kanske även Josef och Maria. Men stjärnan hade tydligen även syns på väldigt, väldigt långt håll. För i ett fjärran land satt tre kungar och tittade upp mot natthimlen. Det de då fick se lysa där på natthimlen, det räckte för att de skulle bege sig ut på en 13 dagar lång vandring rakt ut i det okända. Stjärnan de såg verkade helt enkelt vara väldigt, väldigt viktig. Idag i vuxen ålder så känner jag allt mer med de där stjärntydarna som långt senare kom att kallas för de tre vise männen. Ja, det är nog så att för mig så är Betlehems stjärna, ja, det har blivit allt mer som själva nyckeln till julens mysterium. Det finns ju de som berättar om stora ljussken, att slås till marken av en brinnande låga, att se ett stort ljus som skiner genom allt. Kanske lite som herdarna på ängarna runt Betlehem som under julnatten ser en hel änglaskara på natthimlen. Det stora ljuset är då den ögonblickliga frälsningen, den stora omvändelsen. Men för de flesta av oss är nog sökandet efter svaren på livets gåtor mer som en vandring i mörker. En vandring i det okända, en resa där man inte vet var målet finns. Och det enda man har till karta och kompass, det är en liten, liten skärva, en liten gnista, något heligt man en gång såg. Och som man nu, utan att kunna förklara det, bestämmer sig för att följa. För mig har sökandet efter sanning och helighet, ja, det har känts som att bege sig bort från sin hemtrakt och följa en ensam stjärna som brinner i universums oändliga djup. Större riktmärke än så har vi kanske inte. Hur ska man då göra för att inte tappa det här lilla, lilla ljuset? Att inte låta det komma ur sikte? Ja, det där är ju särskilt svårt nu för tiden. I stressen och jäkten. När Jesus föddes var det i alla fall mörkt om nätterna. Idag badar städerna i sitt artificiella ljus. Så om de tre vise männen behövde mod för att våga sig ut i mörkret, så är det kanske snarare uthållighet vi behöver idag för att ens få syn på det som vi ska följa. Men omöjligt är det förstås inte, inte ens här i mitten av Stockholm. Och för att bli konkret, det handlar ju egentligen bara om att höja blicken och stirra ut i det svarta. För kanske kommer vi då få syn på att det över oss alla brinner ett ensamt ljus. Och när jag stod här för en kvart sedan innan strålkastaren lös, så kunde jag blicka precis ditåt och faktiskt konstatera att en ensam stjärna brann
på natthimlen. Så gör samma sak när ni går härifrån om några minuter, när ljuset är lite dämpat. Vänd er ditåt och se att den brinner där borta. Men det går ju också att göra någonting av erfarenheten av att ha mött den här stjärnan. Vad gör man då? Ja, nästa steg är förstås att förstå att det inte egentligen finns något avstånd mellan oss och stjärnorna. För det är ju sagt, så som i himlen, så upp på jorden. Men en stjärnhimmel på jorden. Hur skapar man en sån? Det är faktiskt ganska så enkelt. Man tänder ett ljus som sen får tända ett till. Tills de snart brinner i tusental. Det kommer komma tre verser då kören sjunger ensamt. Men i den fjärde, då sjunger vi tillsammans. Så hemskt mycket Stockholms domkyrkoförsamlings barnkör, ibland kallat smådrakarna, under ledning av Elisabeth Ljunggren Kurbani. Var är du någonstans? Elisabeth, var kan man höra barnkören nästa gång? Redan nästa måndag är ni alla hjärtligt välkomna till Storkyrkan klockan 18. Då är det dags för barnens Lucia. Nästa måndag klockan 18. Bra, tack för det tipset. Och ni sjöng ju till början med God afton, så vi verkligen kände oss välkomna. Och sen var det dags för en julbön av Bo Zetterlind och Karl-Bertil Agnestig. Och där hade vi två solister. Det var Paloma och Nina. Var är ni någonstans? En extra applåd för Paloma och Nina. Och vi hade en solist i den tredje sången också, och det var Sofie. Och sen hade vi en solist till, men som inte sjöng utan som pratade, och det var Erik Skylt. Och Erik, din röst har vi hört flera gånger. Var kan vi höra dig härnäst? Ja, man hör ju ofta mig i radio. Lite så här från ovan på något sätt. Jag kommer med mitt radioprogram på nästa år. På Z.
söndag förmiddagen. Jag kan inte avslöja vad det heter än. Det är liksom inte... Inte klockslag heller? Jo, men jag vågar inte säga det här i kyrkliga sammanhang. Det är klockan 11. Jag är konkurrent från... Alltså, jag har lärt mig att man kan ju lyssna i efterskott. Även präster kan göra det. Ja, faktiskt. Jag hoppas på stor efterlyssning. Det blir spännande. Tack för din... Ska vi kalla det för nästan en minipredikan? Reflektion brukar vi säga. Eller meditation över stjärnhimlen som lyser över oss alla och stämmer till eftertanke. Har ni tänkt på att vi är gjorda av stjärnstoff allihop? Imorgon så ska vi gå till en annan kyrka. Finska kyrkan, eller snarare bollhustäppan där lilla järnpojken finns. Så stänger vi den här luckan med Strolåsgårdens julkalender för 11:e året i rad. Vi har många luckor kvar fram till jul. Vem möter imorgon? Hej!